allihopa! Idag tänkte jag visa hur man gör en sån här godis. Och till den här godisen, så här har jag använt såna här blågröna gummiband. Det behöver inte ni använda, utan ni kan ta vilken färg som helst. Men jag tyckte de var lite häftiga, så därför tog jag dem. Och av dem behöver ni 25 stycken. Och här har jag använt genomskinliga. Men ni kan ju ta vita eller någon annan färg, det som ni vill. Och där behövs 24 stycken gummiband. Ni behöver också en platta och en krok. Så nu sätter vi igång. Så, börja och ta 2 stycken genomskinliga och tryck ner. 2 till och tryck ner. Sen kan ni göra 2 här. 2 stycken gummiband, tryck ner. 2 stycken och tryck ner. Och sen kan vi hoppa över här. Och så tar vi 2 stycken här, tryck ner. Och 2 stycken här och tryck ner. Och sen tar vi 2 stycken här, tryck ner. 2 stycken här och tryck ner. Sen tar vi 1 gummiband och snurrar det för jag var. Så 1, 2, 3, 4. Det är samma. 1, 2, 3, 4. Samma här. 1, 2, 3, 4. Samma här. 1, 2, 3, 4. Sen tar ni er krok. Kan ni börja här. Drar ni förbi de gummibanden. Och så tar ni de 2 som är längst ner. Och dra upp dit. Och de 2 där. Och dra upp dit. Gör ni samma här. Ta de 2 som är längst ner. Och dra upp dit. De 2 där. Och dra upp dit. Samma här, dra bak. Ta de 2 som är längst nere. Och dra dem upp dit. De 2 där. Och dra upp dit. Och här. Ta de 2 längst ner. Och dra upp dit. Och de 2 längst ner här. Och dra upp dit. Så. Och sen så släpper ni här lite. Men håll så att inte den åker av. Och så släpper ni den här. Den här. Så ni tar av liksom de 2. Men den sista låter ni vara. Så kan ni ta ner er krok i denna. Och er krok här. Och så tar ni 2 stycken gummiband. Och dra igenom. Se till så alla gummiband kommer igenom. Så. Så låter ni den vara på kroken. Så tar ni nästa. Dra igenom där. Och dra igenom där. Och så tar ni 2 stycken gummiband. Och dra igenom. Och så låter ni dem också vara på kroken. Så detta är liksom det sidan på godiset. Så börjar ni ta 2 gummiband och sätt här på sidan. 2 gummiband på sidan här. 2 gummiband till mitten. Så 2 gummiband hela tiden. Och så tryck ner. Så tar ni här i mitten här. Och så tar ni
på gummiband. Och dra över. Så här. Sen tar ni de här ni gjorde. Så tar ni de fyra gummibanden. Och sätter där. Så. Och så tar ni de två längst upp. Och så kan ni snurra dem lite. Så blir de. Så blev de ännu värre. Okej. Det funkar inte. Jag tänkte mer på att om man gjorde det så kanske de blev liksom. Men det kan man säkert ändra så att de blir som man vill ha dem. För att jag fick dem bra innan. Men jag kommer inte ihåg hur jag gjorde. Ah, ja. Men ni sätter på dem i alla fall. Jo, det är bara att sätta på dem. Förlåt. När jag krånglar till det. Men ni drar bak det. Och så tar ni de två gummibanden som ni har längst upp. Och drar dem fram. Nu fick jag bara ett. Men då är det bara att gå ner här igen. Och ta det andra. Och så ska inte de trilla av. Så. Sen går ni ner här igen. Ta de andra två som är längst uppe. Och dra dem till sidan. Och ta de andra två här nere. De två som är kvar. Och dra upp dem. Och dra dem till sidan. Så. Sen tar ni mitten. Och gör den hela vägen upp. Och sätter fast här. Så kan ni trycka ner där kanske. Sen tar ni den här sidan. Dra bak. Ta de två där nere. Och dra upp. Dra bak de två, ta de två där nere och dra upp och ta de två där nere och dra upp hit. Sen går ni ner här, ta de två där och dra upp bak och dra de två där och dra upp de två där och dra upp. Så. Sen går ni ner här genom allihopa gummiband. Ta det sista gummibandet och dra upp. Sätt det på kroken och dra det där. Och sen kan ni börja dra av det. Så. Så kan ni fixa den här så den är på rätt håll. Och sen den här kan ni bara gömma på något sätt. Så. Så här har ni nu er godis. Så jag hoppas att ni tyckte om den här filmen. Om ni gjorde det så klicka gärna på gilla-knappen. Skriv i kommentarerna om det är någonting. Så annars ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!